Är vi på väg mot Sydkorea? Mot Ryssland! Ja, men med Filip Helas och min klon där bak. Du ser ut som mig. Fast lite snyggare. Ja, lite mer blödfet kan jag säga. Taggad. Så jävla taggad. Bort i Norge ifrån. Jag har nummer 11, Filip och 4 då. Trött i backen. Och jag. Här sitter ju Janne Andersson. Det är ju dags att presentera dig nu. Reseledaren. Det är lättare att åka med Maja än att åka med. Du sitter så jävla gött den morgonen. Jag är fan inte lycklig. Ja, det är banan i Ryssland, eller går det emot antipasti-lagarna? Det är ju olagligt att vara homosexuell i Ryssland, så vi får passa på er nu på planet innan vi landar här och... You were like, no, what the fuck? Swedish shirt on. What do you think about this Nigeria shirt? Yeah, it's lovely. I think it was chosen the best shirt. Det luktar så jävla dåligt. Bad finish. Många som undrar det, och det är ju sant. Vi var ju siamesiska tvillingar, jag och Alexander. Men vi separerades, vi har penisarna satt ihop. Right. Du, det står, det är första grejen där ute. Det står såhär, filma inte här och gör det. Enligt 7 paragrafen. Okej, okay, men nu jag slutar vi. Den lappen är... 6 idioter som leds av en jultomte. Thanks man! Bye. Sen sa han även till mig att jag skulle få följa med helt gratis faktiskt in på en toalett med honom. Jag tackade nej. Men jag ångrar det nu efteråt. Men nu är vi egentligen fram i någon grav. Nej, någon grav. Nöngröv. Nördgröv. Någon, nej men inte någrav. Viktor Edegav. Det är gött att vara framme i grövnet. Det är gött. Gröt i röven. Jag hittade två svenskar här på tåget som de hade ju Kroatien i Nigeria. Ja, just det. Då smyger Viktor fram så här lite grann med sitt glas här. Och så tittar vi i deras mobil. Och så spiller de så här killen. Ja, det var tåget som hon på till och så häller ut hela min champagne över båda. Åh, han får ju spasmen på det. Han klarar inte av det. Det är ju som hans båda. Strippstånget som Anders har bokat speciellt då. Det roligaste är att det är anti-gay-lag i det här laget. Så har vi sett dubbelsängar till alla killar. Ni hade rätt. Hallå Vernon, ny dag idag. Nu åkte precis Sydkoreas lag förbi i buss. Lite coolt. Hong Min Pung åkte där. Fan Vernon, jag fattar inte det med att de tycker att vi är lika. Alltså, jag har förstått det där. Vad menar de alltså? Det är jag som är Viktor. Ja. Det är krögare. Vi ställer klockan på 8:30 så att vi hinner kröga klockan 8:15. Och Vernon som minns här. Vi går upp 8:30. Hänger ner på Tyskland nu, är ni med? Sieg! Tack.
Det var ingen som öppnade. Fram lite kaxiga mot Sydkorea. Jag bara, hallå, 1-0 i morgon då. Och de bara, good luck. Det går inte att kaxa med dem. De är jättesnälla alltså. Stefan Larsson. Stefan. Nej, du var inte Stefan. Nej, det här då. Men Lars. Nej. Så hur jävla gött då. Dag idag, Filip. Krövlig krövlig. Åk hem till Kina! Din nischning gubbre. Din röst är fan kastig. Den är inte rädd idag kan jag säga. Men det är bara att stå upp för det svenska folket. Nu är det upp till oss. Det är inte de gubbarna på plan som kommer att göra det här. Utan det är vi. 1-0 till Sverige. Nick in av Granqvist. Vad tror du? Vladimir Putin är homosexuell. Det är dags för att göra mål. Du har missat 3 jävligt bra chanser som fick att klämma er. Ifall du ser det här, våran vlogg i framtiden, så gå tillbaka i tiden och gör mål. Nej, men jag tror att vi har andra halvlek. Jag är positiv till andra halvlek faktiskt. Där har vi. Ingen röst kvar, är någon som har något att tillägga eller? Jävligt gött mål. Kom igen. Här var vi ute i solen, alla är törstiga, kanske vi köper lite öl, cola, vatten, hittar en butik, vad säljer de? Lampor. Och batteri. Och nu när segern har lagt sig lite så i yran liksom, så kommer vi fram till det att det båda inte gått framåt med anfallsspel alltså. Det är våran bästa forward och första straffskytt, det är Granqvist. Och han är back egentligen. Mexico Sweden Group Leaders! 0-0 i Tyskland. Och 0-0 Mexiko, så går vi vidare. För vi kan ju inte göra mål, men vi släpper fan inte in mål. Nej, exakt. Och så kanske Granqvist sätter en straff, man vet. Ja, men exakt. Men jag tänkte bara passa på, vi har ju bettat väldigt mycket och faktiskt vunnit väldigt mycket pengar hittills. Det gör vi på Casino The Night Rush. Och jag rekommenderar att gå in där, för jag lägger en bonus i beskrivningen som ni får när ni gör ett konto. Självklart bara för er som är över 18 år, men lycka till. Spasiba, Russia! Spasiba, Russia! Spasiba, Russia! Vi som har tjejer, vi kan klä oss lite så här. Och ni singlar då, kolla på Anders, vet du. Oj. Gordon, du kan göra den tajtaste röven i Rössland alltså. Den ska du faktiskt ha. Jag tog till och med på. Inte i Rössland? Nej, jag vet. Jag går på mig själv. Här får man tafsa på kvinnor hur mycket man vill, men inte på män. Koreanerna har ni inte lärt mig. Excuse me, are you YouTubing? Are you doing you influencer? Can I get a shout out? No. This is big Russian, she's famous. What's your name? Okay, yeah, I could not. Germany out! Out! Mexico, Sweden! Germany, bye! Yes. Morgan, ja. Man kunde tänka sig att de kunde nöja sig med en eller två kanske, men... Ja. De
Du skillnad från mig. Tack så jättemycket för att du kollade på den här videon. Följ mig på Instagram, följ brorsan på Instagram, följ Filip Hela på Instagram. Men framförallt, fortsätt kommentera frågor. Jag svarar på dem på söndag, då blir det Q&A. Heja Sverige! Oh.